All right. I can't place one. I don't. It's too many people. Hallå. Tjena. Är ni klara? Ja, vi är tre stycken. Jaha. Just nu. Ska du och Becka köra? Men du kan köra. Vi ska få. Ja, Becka, är du inne? Nej. Hallå. Nej, spela du med dem. Jag ska äta päron. Fan, jag skulle ha gått in när det var fyra kvar. Sen. Jag kan inte spekta. Ja, det var jag mot två stycken. Och sen buggade den jävla väggjävel så den fick för sig att jag skulle stå upp. Jag tror fan vi skulle ha tagit oss upp där på vänster sida och inte kutat emellan de där grupperna. Liksom. Det... Vi skulle ha pushat den högra sidan. Ja. Han som var ensam först. Tagit den. Men sen kom ju de där i ryggen. Shit, jag har ju inte... Ja, men jag har fan inte det på Steam. Nej, jag kan invite dem. Ja. En prenumerant. Ah, oh, shit, de har fan jävla armar när vi har helt jävla spaghetti. Hatar jag ska väl dra en snabbfis, baby. Så, ska du... Vad efter? Ja, jag skrev till en så chilla. Så jag antar att det är en minut. Jag snackar väl med frugan. Se vilka det är som tittar. Tre tittar nu. Hello. Ja, det är nog bara starta för min del i alla fall. Nej, hoppas du väntar. Nej, för 700 liksom, så fan. Vad gäller pen? Som ni ser så jag är ju snyggast av alla. I den här gruppen i alla fall. Jag är den som är flintskallig. Precis som i IRL. Jag har blivit gammal på förtid. Alltså ja, det var när jag var typ 19 tror jag. Då förlorade jag håret. Ja, vi väntar på Mr. Kalashnikov. Vart tog han vägen? Han sa chill, jag vet inte vad han gör. Mm. Det är väl barnet som skriker. Det kan du göra om du vill.
Jag kan bara typ spela ett game till så. Mm, yes, men jag tror jag ska iväg på quiz. Mm. Jag frågade om du var... Nej, inte än. Börja var faktiskt inte lite snäll förut och sa att du var allmänbildad för att du gick på quiz. Men det fanns alltså några här i chatten som inte riktigt höll med. Ja, ah, det kan jag acceptera också. Jag tror han lämnade teamet, så ska vi köra teamet. Nu kan vi köra, då kan vi köra fyra. Två till behöver vi. Ja, Becka. Nu är det dags. Ja. Mm. Ska vi köra en third då, eller? Som att ni tycker om det mer. Ja, det kan vi. Spelar väl ingen roll. Alltså, de tycker om det mer, så då kan man kan köra first i vilket fall. Då signar jag upp då. Ja. Vill du höra mitt päron, Ove? Du får inte det. Fy fan vad hund han luktar, han måste bada nu. Damn, boven. Ja. Synd att jag inte fick, eller jag träffade ett skott med den där snipern. Kolla. Kom, här finns det en hemlighet. Nej, jag vill inte. Jag vill inte komma. Du kommer antasta mig. Kom, kom. Nej. Jo, kom in här. Kom. Nej. Jo, här. Kom. Nu. Jo, kom. Nej. Jag tänker springa och gömma mig i min grotta här borta. Alltså, om du inte kommer hit. Johan, kom. Jag ska visa om någonting du... här borta. Din. Här. Så här berör det här spelet. Grafiken. Alltså grafiken är helt enastående. Titta här. Oh. Här, Johan, crouch in. Oh yes. Här får du en uppercut. Nej, en till. Nej, nej, du når inte mig. Nej, en till. Nej, jag gömmer mig här. Okej, vart kör vi? Det kan, vi kan testa Zarken. Så hoppa så snabbt du kan, Johan. Ska vi? Mm. Nu. Alla tänkte ju kommer ju hit nu. Jajamän, alla kommer komma hit. Är det mycket folk eller? Nej, det är någon för mig. Det är en skåd. Nej, de är precis bredvid mig. Det är en skåd. Men det kan vi kanske ta. Landa nära allihopa. Jag går till de här tryhouses. Så landa mellan mig och typ Solos med dig, Johan. Jag vet inte vad fan de tog vägen nu. Gitta dem. Du. De är inte här i alla fall. Jo, där. De är uppe vid andra magasinet. Alltså jag skulle ju uppskatta i alla fall. Där så jag stod. Okej, de är inte med varandra. Alltså det var minst typ tre stycken så jag... Vad bra, då slåss de lite mot varandra. Och en UC, det är perfekt. Försök hitta någonting. M16.
Jag har i alla fall vapen. Jag har ingen västen. Fuck vad det laggar. Nu, så nu har jag väst. Ska vi pusha upp eller? Här finns det väst. Ja, om det är för långt bort då. Springer och kollar det här huset då. Vad gjorde jag rätt? Det finns en first aid här och... Red dot är inte dumt. Här är en M4. Smirre. Okej. Okay. Ja, då droppar jag min Uzi. Rita västen. Amen. Dörja. Ja, kommer. Ja, men här kunde jag springa rum. Johan, om du vill köra i first person, då trycker du V. V, ja, jag vet. Knockad. Jag går och avslutar den. Ja, ah, shit, han dog fan. Fuck. Här är en... Han har bara shotgun. Ska vi gå upp och kolla eller? Ja, men det dog ju massor där uppe. Nej, men jag håller mig utkanten. Men jag ser något. Jag ser fan ingenting. Ligger en från Bauter. Nej, jag vet. Är SKS bra eller? Ja, det är sniper. Nej, det är fan ingen folk här uppe alltså, Henke. Alltså jag ser ingenting. Jag vågar inte gå och pusha in allt för långt liksom. Jag såg bara en person och det var han vi sköt liksom nu. Hur ser det ut? Ja, det är inte super långt att dra, men det är ju en bit ändå. Hade vi någon bil där borta eller? Har någon något sikte? Ja, jag har ingenting över. Jo, jag har en red dot. Jag vet inte, en hollow över till dig om du vill ha. Jag har en hollow. Fick inte mycket loot ändå, inte mycket skott i alla fall. Jaha, det var Johan som kom springande, så jag höll på att skjuta knäna av dig. Här uppe fanns det typ ingenting, Johan.
Fick ett extended. Ja, nice. Vi måste röra oss. Ja, du har inga meds, ingenting. Jag har lite meds. Jag har massor med bandage, det är det jag har. Typ inget skott. Ja, jag har 80 stycken, 5-5-6, det är allt. Men ska vi gå upp här uppe till den här hangarbasen här uppe då? Där har de varit, det var där de kom ifrån. Det var där de landade och krigade. Vi behöver gitta vidare. Skulle kunna dra shooting range om ingen har varit där. Det här var smutsigt loot alltså. Ja, det är en buggy här, det är allt jag har. Ja, men jag lämnar något till er, ni är ju kvar längre bak. Så jag löper efter vägen. Jag löper bara rakt mot cirkeln. Hello. Oj, oj, oj. Ja, kanske. Men många missar, du vet, de här... Finns det 3 stycken bunkrar? Sätt ut marker vart vi ska. Åk dit då. Köra. Åk dit. Jag kommer. Jag springer bara rakt på så att jag kommer inte vidare. Här framme har vi. Ja. Fint. Jag springer mot det. Nej, vi kommer ju... Den där Johan, den ska du inte åka så mycket som möjligt. Den får för sig och volta när den känner för. En tvåan om jag hade för... Hej du! Nej! Fan, jag hoppade ju på i fart! Där, kör! Jag kommer inte ihåg den. Jag tror det där är den första bunkern, eller om det är där uppe. Jag kommer fan aldrig ihåg. Här har vi bunker. Är det där? Ja, där är vi Johan. Okej. Okay. Nej, det finns 3. Men Johan har första, sen är den andra här borta. Vid shooting rangen. Johan kommer ju få typ level 3 väst och... Nej! Här. Nej, oh my god. Ah, ja. Okej. Okay. Red dots. Ah, ja. Har inte du något vapen? Har du en extra eller? Ja, ah, det kan jag ta. Ja. Ah. M16 med 4 gånger, det är inte så dumt. Ser inte ut som att de har lootat, va? Cool. Ja, vad jävla dåligt. Och här har vi en 95. Jag tar 30 skott, du kan ta resten. Ja. Oh. Nej, jag har 2 stycken. Ett av en Scar, men annars så... Här har du level 2 hjälm. Den där sög kuk, den där bunken.
Ja, men du fick lite skott va? Nej, typ ingenting. Det fanns typ ingenting där inne. Okay. Kom till oss Johan. Vi pushar shooting range nu ifall de inte har varit där. Har de inte varit där? Ja, det är still kanske. Nej, det är uppe. Ja, då drar vi till sista bunkern då. Eller... Nej, det är sant. Red dot. Oh shit. Ja. Jag skulle plocka upp red dotten. Det fick jag inte göra. Du kan dumpa den där, Johan. Du är här om var duktig att plocka, kan jag säga. Inte ett jävla skit. Ja, men alltså här vid... jag tror de bara har varit vid de här grejerna. Så är det där du springer nu. Jag hittar ett foto. Kul. Nej du, det ser dåligt ut. Då kör vi till nästa bunker då. Ska jag ha bilen? Nej. Nej. Det är lugnt, vi springer mot grejerna så. Hur mycket du kommer springa på det här spelet, Johan, har du aldrig sprungit i hela ditt liv? Nej. Jag har ju kommit upp i den gränsen redan nu. Jag skulle verkligen vilja ha ett sikte till min sniper. Ja, men då kan du ta 4 gånger siktet, Johan. Som jag har. Så kör jag med red dotten så länge. Tills vi hittar något nytt. Jag droppar den här borta i bunker sen. De skjuter någonstans, va? De skjuter här. Då smyg. Ja, vi fuckboy käken. Jag kommer droppa ner här nu. Är ni redo? Ja. Yeah. En död. Jag vet inte om det är fler. Jag är bakom nu. 4 gånger ska upp här. Jo då. Det är lugnt. Bakom oss. Däremot. Bakom. Göm dig bara, Johan. Asså. Fuck att de kom bakom. Jag länkar han. Där någonstans. Länkar den i general eller? Ja, jag hade noll loot där fan. Jag hade typ så här. Sköt han i ögat också eller? Ja. Fan smutsigt. 30, jag hade 35 skott liksom, det var allt jag hade. Nej, men vi hade skott. Ja. Bara, det är smutsigt när det blir så. Ja, jag hinner en till. Ja, för fan, en till hinner du. Det var ju fett roligt. Det är nästan som man ska sjukskriva sig till jobb. Bara, nej, jag har... Ja, men du vet, har man liksom... Vovsjukan. Liksom. Gör det to the dailies, man. Eller hur? Jag håller på att dö, jag måste vara hemma. De bara, vad är felet då? Jag har inte hunnit med gjort alla dailies än. Jag vågar lämna party, Becka. Aha, vem fasen? Ja, just det. Du är säkert med hobby eller något. Jag vet inte. Klick och ready. Ready klick.
Undrar om fan man ska... Jag måste kolla upp vad de har för mat på bischen. Nom. Tror inte det är upplagt. Alltså, fett, du kommer aldrig få viewers. Det, alla, alltså det... Ifall du hade en viewer där, då var det över. Tjocka viewers av att det chips tillsammans. Det är som Holm, alltså han satt och smaskade i micken. Alltså jag bara, Holm, ska du hålla på och smaska så får du fan gå. Jaha. Han bara, ja men jag har inte med flit. Så bara, bara. Jag bara, oh my god. Hur ändrar man så man får full auto? B. Vissa vapen kan inte ha full auto. Den kan bara burst. Typ fucking komiga. Nu jävla solo, nu ska du få... Det är nog det sämsta vapnet i hela spelet. Va? Ja, nej, inte close range. Vi tog en sån här loot-låda igår. Jag dog ju precis för det, men jag sprang fram. Så var det bara en Tommy Gun. Det var bara Tommy Gun i. Inte något mer. Ingen vill ha den. Nej. Säg till. Ett. Hoppa. Va? Jag fick en Tommy Gun. Rakt fram hit. Om det var du som tittade runt. Hur fan kan du titta runt utan att fly? Allt. Allt knapp. Vart fan är allt knapp? Det är där bredvid mellanslag. Jag vet inte, då ska vi komma i slutet. Jag vet inte som jag når fram. Det gör jag fan. Nej, jag når inte fram i alla fall. Det ska jag säga. Jag är långt bak. Min buggade ur. Jag åker mot vägen och kollar efter en biljävel då. Ja, det gör jag. Jag har en bil tror jag. Jag har också en bil. Ja, ta bilen Johan, för jag tror den här. Corin. Gör det fast nu. Det är roligt. Oh my god, vad damage jag tog för att ramla typ 2 meter. Nej, det kommer ju ett team nu mot Primorsk. Ja, jag ser han landar om typ, I don't know. 3 sekunder. Nu landar han. Uppe på kullen typ. V, sådär, jag kan inte spela. Ah, jag vill, yeah, man. Jag är tvärdöd. Om du inte kör över han, Johan. Eller har du hoppat ur? Ja, du har hoppat. Ja, han sköt igen. Det är två, jag sa ju det, det var 2 stycken som droppade med mig här uppe på kullen, där vid gula. Så de tar bilen nu och kör igen mig. Kolla, så jävla omo. Ja, men ska vi börja om eller? Oh, you guys. So ballsy. Ja, det är upp till. Han hade perfekt aim också. Ja, nej, jag är nere, jag med. Han sköt 3 skott. Med pistolen så dog jag. Ja, jag trodde jag hade gjort det. Jag kan inte. Och nu? Säg nu, ska vi köra om nu? Bakom dig har du folk. Nej, jag har svårt det där med när man, hur man faller, hur man ska ta sig framåt liksom. Du trycker W, sen släpper du W, släpper W. Du så här bara duttar på W. Om du ska åka långt alltså. Mm. Och sen titta upp mot... Tyst.
Ja. De är där inne. Röd. Är det blåa huset som jag tittar på nu? Är de där? Jag säger det, de har perfekt aim. Varenda skott. Jag tror det är en till sån jävla smutsfuskare. Det är så jävla tråkigt. Jag hinner med ett. Förstår inte grejen med det. Hur roligt kan det vara? Ska du vina ikväll eller när är du hemma? Va? Om jag ska lira ikväll? Vina. Vina? Jag har ingen vin hemma. Nej, men jag tänker om du skulle quizza hela natten. Hela natten lång? Nej, jag vet inte. Den brukar väl ta slut runt 9 och sånt där. Så nu blir det väl... Får se om man stannar kvar och tar någon till. Beror hur länge bro man har. Ska försöka planera 30-årsparty också. Till? Ja, vem är det som fyller 30? Jo. Ja, det är några stycken. Ja, men planerar ju inte andra 30-årsparty. Nej, nej, jag tänkte att liksom, du skulle planera någon annans. Liksom. Nej, eller, nej, nej. Ja, det är ju Bromas också. Ja. Så. Nej, du funderar på att göra sin läkare. Typ. Men de har ändrat, så det är väldigt dyrt. Det blir typ 3 timmar där och sen ut på typ krogen. Ja. Det kan ju vara schysst liksom, så bara mjuka upp. Men när man får högst på 15 personer så det kommer bara vara de närmsta som får vara med. Så Blad, han kan ju dra ballen i grus. Han kommer inte svara bjuden. Det kommer inte vara något kul då. Varför då? Varför då? Öj, fan, vad då ska vi inte slåss? Okej. Okay. Kommer vi någonstans? Kommer från M&M. Ska vi dra primarsk igen då? Gå här. Ja, hoppa. Chop, chop. Jamen. Och sen kan man hålla Alt-knappen och kolla runt om man vill. Ja, mitt finger når inte dit ner alltså. Va? Du håller ju bara W och Alt. Det är ju... Shit, hur jävla stort tangentbord har du? Men jag har små fingrar, man. Alltså, va? Ja, då har du små fingrar. Jag tänkte se. Eller händer heter det. Jag är bakom dig, ser du ut? Jag har en bil. Nice. Det är ingen som drar hospital, jo det gör det. Eller den kanske var skrot i och för sig. Ja, den där är skrot. Jag kommer landa på högersidan. What the fuck, jag landar på taket. Han fortsätter glida, vet du fan, har han afka eller? Nej. Hade jag haft ett vapen nu? Han landade vid grå byggnaden framför mig. Okej, okay, måste ha ihjäl honom då. I böjen liksom. Ja, han är nog ingen fara. Ja, nu är det nästan så jag är sugen att gå efter en fick shotgun. Landar han vid mig eller? Fan vad... Mm.
här rakt framför mig landan i alla fall. I det här, du vet, fulhuset. Sen om man drog någon annanstans till sågen. Jag har också shotgun, så jag... Fan, ingen dörr är öppen. Mm. Om vi hittar... Här, rakt fram, framåt. Där är en dörr öppen. Vart? Här, framåt. Kom till mig. I... Kom här. Är här inne? Rakt på, ser du. Jag hittar en M6, alltså. Rakt på? Vart då? Rakt på, ser du det där? Ah, där, röda. Han har sprungit ut. Jag ser han! Han sprang precis in här. Är ni vid den gröna marken? Han är här nere! Ja, jag kommer. Han är... Är han ute eller? Snyggt, Johan! Hur pratar man? Ctrl T, sen T. Ctrl T? Ja, det är om du ska unmuta. Hello? Hello, bitch! I'm gonna execute you with my super rifle of doom of mega love! Fan vad dramatiskt det där som var. Shit vad snäll han var. Vet du vad han gjorde? Mm. Han försökte fucka med oss. För han droppade suppressor till AR. På marken. Uh-huh. Jag bara, hopp. Hey, eller så försökte han. Nej! Ja, precis. Vadå? Han försökte köpa ut sig. Sen kommer du och bara, hello! Det kommer han. Det är fler här. Mm. Det är någon mer, vet jag. Har du sett den eller? För att vi har inte lotat och dörrarna var öppna. Nej, det var väl han som sprang iväg långt, du vet. Det kan det kanske vara. Men fan är det som tutar? Det är någon med bil. Det är någon som skrämmer dig. I don't wanna be here alone. Det är ju en bit iväg. Hello, taste my weapon of mass destruction. Jag fick en AR nu i alla fall. Kom ihåg att det var minst en squad som var i... Ja, vad han heter istället. Nej, hospital. Jag fick en jävla brain freeze där. Kör du med SMG eller? Ja, då sparar jag suppressorn och jag har en extended quick draw borta. I save those. Någonstans hade jag den. Fan tog den vägen? Ja, nu. Nej. Ja, hospital var det ett team i alla fall, vad jag såg. Fan tog extended quick draw vägen. Ja, ja. Nej, den är bort. Nej, nu hittar jag inte så. En extra flash här, det till AR. Varför drog ni bort dit?
Det för sa att ni vi... inte. Jo, vi sa att vi skulle till Jorgopol. Med bil. Ja, men jag hade ju ingen bil så då sprang vi ju. Mm. Jag har ett vapen i alla fall. Som jag klarar mig på. Då kan du stycka knivar i då? Här är en AK. Nej. Ja, du har en vapen eller? Mm. Johan, det är med mig. Det är en blob marker. Jag är på G över till dig, Johan. Fall kommer du att tappa det. Bulletloop för karr. Den är på övervåningen. Jajamän, nu börjar de. Alltså. Well, fuck that. Behöver ett jävla sikte, för jag har en silencio på mig. Ja, jag har bara red dot. Ja då, det jag har också red dot, så det är inget. Da-da-da. Dr. Snuggles. Och så mycket attachments. Skulle behöva springa förbi dig och droppa mina de där två SMG attachments. Fan droppa jag för. Här finns det en M16. Fuck. Inte ta upp. Smoke för. Det är vid dig. För jag hör den inte. Så den kommer från Top Jorgopol då. Kanske. Kommer mot dig. Droppar jag lite skit. Hör du en karr? Till. Ja, fint. Ja, jag droppar här. Extended quick och suppressor. Behöver du vertical foregrip eller? Nej, då sparar jag den så länge. Ja, lite mer till, typ, jag behöver, har du varit i apartments? Jag skulle behöva extended mag och sådär. ARs. Ja, givetvis ett bättre sikte då, men... Men det kommer. När man skjuter i alla andra personer. Vilken jävla smutslot alltså. Jag tror du är mycket där det har varit lotat så just nu. Nej, för det var inte öppet någonstans. Okej, ja. Nej, för jag vet vi var där borta i alla fall. Höll på och harva någonstans. Åh, ny polisväst level 2. Det tycker jag. Den andra var ju totalt sköndes utan av Johan. Av mig? Ja, jag tog det av han död killen. Det var typ
röd rakt igenom. Du hade decimerat hans jävla torso. Ja, inte så man gör. Jo. Man har ihjäl folk, är det inte liksom så man gör? Alltså det var bara mos av han. Decimatar deras liv. Det hade du gjort. Backpack level 3, thank you! Så nu vart det ett bra game för Becca? Ja. Jag tycker om, nu är det bara level 3 väst och level 3 igenom. Jag har bara varit ena. Hopp, jag kommer. Hjälp mig, Johan. Han är här. Shit. Det kommer en till. Nej. Jag är på väg, jag är på väg. Ja, det är GG. De kom från hospital, alltså den vägen. Jag måste i alla fall röra mig. Jag kommer inte hinna till er. Nej, alla är döda. Då kastar jag ut all min skit så de inte kan döda mig. Vi hörs, flickor och pojkar. Jag lämnar teamet så att jag gjorde inte alls för att råka quitta. Jag kan gå in och lämna. Ja, jag ska ta och göra någonting annat lite tag. Mm. Vi hörs i alla fall. Ha det så bra. Tjabba. Tja. Jag tycker det är svårt med auto. Det är lättare att klicka. För annars så går siktet upp så mycket. De kommer gå och luta mig. Det finns ingenting i ingenting alls. Pimpen skulle komma in. Jag kan vara. Va? Ingen annan som vinner, nej. Jag gjorde det. Vad är det? Men nu var det för att jag inte fattar. Men jag håller på att lära mig liksom.
loot. Det första såg det ut som att jag kollade på den gula marken, så trodde jag att ni var där. Så sprang jag dit och sprang jag helt fel. Då kunde jag lika gärna byta i det. Sen var jag ju nära er, men jag kom inte samma stad. Då hade ni redan dragit iväg. Nej, det var väl inte att göra. Och landa rakt åt helvete. Nej, ska vi verkligen upp precis? Mansion har vi och sen har vi där uppe. Så vi kommer långt till... Åtta gånger scope.
Var det? Skulle behöva en annan väska faktiskt. Var det verkligen så dåligt? Jag ska bara hitta ut först. Har du lootat allt? Skåp om du inte behöver. Vänta. Kom in här. Har du ett annat? Red dot eller något? Ja, det har jag fan inget av oss. Hinner vi loota här eller? Ja, men jag tänker bara om vi behöver något. Ja, jag kommer. Men kasta det här. Tack. Ska jag tanka? Nej.
Bil. Frågan är om vi ska hålla här uppe. Ja, för jag tänker att... Du har tagit första huset då? Ja, men det första huset vid bilen. Nej.
Shit. Ja, jag kommer upp till dig. Jag vill inte vara själv. Det springer en 30 mot 15. Nej. Men det är ju massa jävla träd i vägen. Jag tror att han campar någonstans mellan 30 och 50. Ja, här är från 30. Det är bra att döda de varandra. Den var där. Jag har red dot, vad fan du vill ha. Exakt southwest, eller?
Jag har bara träd i vägen så att jag... Han... Ja, han 30 är död. Ja. Oh. Hallå, den är här. Här, här. Ja. Han hoppar av. Vad gör han? Har du medkit? Har du? Nu är mitt sista painkiller. Jag har 20 bandage och 3 first aid. Fan. Jag ska gå in här, så. Och han lootar, vilken jävla gris. Nordiskt säkert mitt meds.